tal om att må bättre så ja. Har vi nu en gäst som berättar som mår jättebra. Som mår bra och som berättar hur vi andra också ska må ännu bättre. Välkommen. Lina Wainio, god morgon och välkommen. Tack, god morgon. Vad du ser fräsch och brun ut. Har du varit på resa någonstans eller? Jag var i Madeira en vecka. Jag gissar väl det. Och mår det bra. Ja. Det kan jag tänka mig. Bastu, jag ska gräva fram den där boken. Ja, det blev under alla våra tidningar här. Det vill säga, ja. du har gett ut en sån här bok om bastu yoga tillsammans med fotografen Charlotta. Eller hon har fått de här Charlotta Bota fota. Jättefina foton du har skrivit på ett fint sätt. Tack. Det här, det handlar alltså om bastu yoga. Eller förstås det är yoga i en bastu, men vad är det? Varför ska man ha yoga i bastu? Det är en bra fråga, men jag ville skapa en träningsform eller avkopplingsform som passar åt alla. Alltså de vanliga människor som tycker att yoga är för komplicerad och de är stressade och de är i Facebook hela tiden och kan inte bara vara eller kan inte avkoppla. Så jag ville skapa en klass för dem. Mm. I bastun är man åtminstone inte på Facebook och man har inte sin mobiltelefon med sig. Det finns det väl de som gör det också. Alltså bastun är ett ganska sådant lugnt och skönt utrymme. Mm. Många säger också odlänningarna att i bastun de har lätt att typ disconnect från mobilen och Facebook och bara vara och också koncentrera på övningarna jämfört med att de skulle göra samma övningar i yogamattan i yogastudion. Mm. Du minns det, det som har varit jättepopulärt här de senaste åren, det här hot yoga. Mm. På vilket sätt skiljer det sig då? Hot yoga och bastu yoga? I Bikram yoga eller hot yoga man har yogamattan och man gör övningarna antingen på stående eller sittande eller liggande. Och övningarna är inte komplicerade, men lite komplicerade än bastu yoga ställningarna eftersom ju serien är längre. Och, men om man sitter och liksom bara rör över kroppen eller armarna så nivån är inte så jätteadvanced kanske. Mm. Och det är lite temperaturskillnad också. Alltså i bastu så är det hela 50 grader talar du om. Högst 55. Eller 55, ja. Och i Bikram yoga eller hot yoga temperaturen är 38. Så man ska inte ha liksom värsta löjlen när man yogar? Helst inte. Nej, absolut inte. Nej, det är ingen tävling. Nej. Hur lämpar sig våra bastun för det här? Det är ju ganska svårt att få en temperatur på 55 grader i en bastu. Alltså, det blir antingen blir det jättevarmt eller sen så svalkar det, måste man liksom... Men det är liksom, temperaturen behöver inte vara exakt 55, mm. men ungefär mellan 50 eller 60. Mm. Och gör man bastu yoga hemma så kan man göra vissa övningar eller vissa ställningar eller hela 30-minuters serien. Mm. Så orsaken är att man kopplar av och mår bättre eller mår bra. Hurdan respons har du fått på den? Har folk sagt? Otroligt bra. Och det är orsaken att jag har skrivit en bok tillsammans med Charlotte och jag har rest i Sverige, i Norge, i Österrike, i Tyskland, till och med i England och inte bara ett bastu men suttit i bastun och övat sauna yoga med olika människor. Och man kan säga att det är inte bara finländare som har mobilen hela tiden i handen. Det är nästan alla nu för tidens människor. Och jättemånga är stressade. Mm. Det där, nu när vi talar om bastu så i Finland så hör det ju till vår kultur att det där, man går i bastu naken. Hur förhåller sig de till, ska vi säga nu England och de här ställena om du kommer dit och säger att, eller ska man nu ens yoga naken i bastun eller? Men hemma kan man liksom välja, men det faktiskt hände att i Österrike, jag hade en kropp med nakna människor. Ja, men i Österrike så är de faktiskt alla. Och jag hade kläder på mig. Men att ha fokus på mental avkopplingen och rörelserna så det är bättre att ha kläder på sig i små grupper. Mm. Och det är också bekvämare att svettas när man har kläder på sig. Så när man tränar, tycker jag i alla fall. När började ditt intresse för till exempel
bastu-yoga eller sånt här må-väl överhuvudtaget? Intresset för bastu-yoga började ett år sedan. Då skrev en ryska bloggare om bastu-yoga och också en kvinna i USA i sin blogg att finländerna har börjat öva yoga i bastun. Och första bastu-yoga-klassen började ett halvår sedan, 6 månader sedan ungefär. Så det är ganska nytt. Mm. Vad är din egen sån här personliga relation till bastun? To be honest, jag älskar bastu men inte höga temperaturen. Så jag mår 50-60 liksom. Ungefär. Och liksom vara där i lugn och ro. Och inte liksom bara kasta vatten till bastun och prestera och kolla på temperaturen. Är det 80 eller 100 eller ska jag liksom ha lite högre eller ännu mer vatten? Du talar här i din bok om sådana här så kallade övergångsfaser, det vill säga från att man sover till att man blir vaken. Mm. Att det inte ska vara så där svartvitt, utan att det ska vara en sån här lite mjukare övergångsfas. Mm. Berätta lite mer om dem, vad du gör för att de ska bli mjukare. Men tänk på morgonen till exempel. Ingen har veckaklockor, vi kollar mobilen liksom, vad är klockan, när ska jag vakna nu? Och de flesta kollar med samtidigt. Så vi börjar fundera på jobbsaker samtidigt. Det finns ingen övergångsfasen till morgonen och till dagen. Jämfört med att vi skulle kanske läsa lite tidningar och ha en kopp kaffe. Och så småningom ta emot dagen. Och samma sak kanske efter jobbet. Vi kollar mejlen eller pratar i telefon hela tiden. Till dagis eller till mataffären och såna stunder där vi bara är här och nu händer jättesällan. Jag tänkte här avslutningsvis ännu, Tina, det var kloka ord du sa där, du har säkert helt rätt att det går liksom för fort hela tiden, men att kan du visa där som du sitter nu, och vi låtsas att du sitter på en bastulave, visa någon övning som man kan vill ni göra. Följa med? Om vi kan försöka. Armarna uppåt, fingrarna uppåt. Ska man sitta rak i ryggen och säga. Vi sitter lite för tätt här vid. You're in way of my space. Okay. Höger arm under vänster. Så. Och händerna mot varandra. Eller så. Om vi kan. Det är bra så. Snälla du, det är ingen tävling. Tack. Axlarna ner och armbågarna lite mer framåt. Och nu andas vi in och lyfter armarna. In. Och vi andas ut. Armbågarna mot kroppen, runda ryggen, slappna av i ansikte och nacken. Sträck ut ryggraden. Andas in. Jag somnar. Det här är ganska skönt. Och i bastun det är ännu bekvämare. Tack Tina, det här var jätteskönt. Jag ska testa det. Är ganska kivast. Det här var skönt. Det är lite som massage. Wow. Nu kan vi ta oss en liten. Det tänker jag jättebra på nacken. Den här lilla grejen. Jesper! Han är helt upp. Och tänk på värmen. Ja, fler än varm. Vi ska det där nu. Fortsätta med vår designserie från ena till det andra. Tack ska du ha för att du kom, Tina. Och det där, det ska handla om Frank Slager-Ludeman.